dessa tider när vi ständigt söker nya energikällor. Suga upp den och lagra den. Nu är de iväg. Nu drar vi upp startbanderollerna för det 87:e Vasaloppet. Och 50 spår i bredd. Jag tror till och med 52 spår i bredd. Finns det där det är som bredast på detta startgärde. Bara längden på spåren här på det här gärdet är lika långt som hela Vasaloppet. Ja, det är så imponerande siffror när man adderar dem. Man ser redan nu hur fina förhållanden det är för åkarna. Det går så lätt, det går så fort. Och det kommer nog bli en väldigt trevlig dag för många. Eftersom det dessutom varit en sån fantastisk skidvinter i stora delar av Sverige, så är det nog så, kan vi misstänka, att många av dem som åker här idag är ovanligt väl förberedda också. Ja, det känns på alla sätt som att det här kommer bli en riktig skidfest som många kommer att ha glädje av. Det här gärdet är 1,5 kilometer långt ungefär innan det sen smalnar av och de åker över vägen och upp i skogen och får Vasaloppets längsta backe.